Hej! I samarbete med Proviva ska jag testa den här drycken. Det är en ny dryck som består av yoghurt, lime och mynta. Det är utan tillsatt socker och den är rik vitamin C och innehåller Lactobacillus platrum 299 som är bra för magen. Då ska vi provsmaka den här och se om den är god. Vi ska börja med att skaka den. Så då skakar vi den. Skakar, nu skakar vi den här. Där får det räcka tycker jag. Sen är den god. Jag smakar två andra Proviva drycker och de kan ni se på min kanal. Luktar mycket yoghurt. Hur ser den ut? Här ser yoghurtig ut. Lite finnig tycker jag. Jag tycker det ska vara lite mer fast tycker jag. Men jag tror det är säkert gott. Men jag har ingen aning, jag har aldrig provsmakat den här. Det är första smaken. Se. Den går att dricka. Den var lite med socker skulle jag ha haft i. Den innehåller inte socker så den är nyttig. Så den är nog bra för magen som det står. Men det här är ingen en dryck som är bra om du vill ha det nyttigt. Jag har inte slutat att äta nyttigt, jag dricker mycket läsk och sånt. Men den går att dricka. Så jag får ge den här drycken tummen upp. Jag hoppas även du ger den här videon tummen upp och prenumerera på min kanal om du inte gör det. Klicka gärna i klockan också. Det här är Alexander Wilhelmsson på YouTube.